tjafsar alltså om vem som ska sjunga. Gör så här. Jag måste hålla ut De här motorcyklarna är de som eskorterar kungafamiljer bland annat och andra viktiga människor. Ser poliserna här i det här garaget för alltså inte fler Jag är en polis. It's the sound of the police. Blinkar det? Kör snabbt. Nu, vad ska man göra när det brinner? Vart ska man vara då? Kolla! Vad bra. Måste du krypa? Måste man krypa? Du skrattar. Varmt och skönt. Man vill inte stå på E4 utan den där. Simone, här inne får man inte vara. Slog du en polis i rumpan? It's the sound of the police. Vi måste lämna tillbaka den. Får jag din? Så. Och Ottos.